Jag vet från barnbarnens liv att det är ett stort ögonblick i livet när man plötsligt har två siffror i sin ålder. När man går från 9 till 10. Det är ett enormt kliv i ens levnad. Födelsedagsbarnet kommer att uppvaktas med en del blommor. Vi har bestämt att vi gör det efter paneldebatten under lagom högtidliga former. Så håll er beredda, ni som har haft kvastar med er. Jag heter Ulf Wickbom, ska hålla ihop eftermiddagen. Jag jobbar på Barometern i Kalmar. Och innan jag åkte upp igår så tittade jag omkring i min lägenhet och undrade varför denna lägenhet efter ett år ser ut som ungefär som en filial till Tekniska museet. Tidningsbuntarna brukar ganska snabbt hamna i en plastbehållare nere på gården. Ölburkarna åker lite längre till återvinningscentralen. Men i garderoberna finns nu efter 12 månader kvar en trasig kamera, en omodern dator, fullt användbar, diverse batterier, en vattenkokare som jag inte använder längre, ogjorda kontakter och en del annat. Och min reflektion är det problemet att de här sakerna ju inte alltid ser trasiga ut? Och att man tänker kan alltid vara bra att ha. Man kanske kan laga någon gång och ha det på landet. Man kanske kan ge bort det till någon som bättre behöver. Och det andra är att det trots allt är lite obekvämare att åka iväg med det här till den stora återvinningsstationen och lämna det i rätt fraktioner på rätt ställe och undvika att få skäll av någon gentleman i sån här brandgul overall som pekar med hela handen och talar om att man inte vet har ställt lysrören på rätt ställe. Och då är min undran eller misstanke att om det finns det här lilla systemfelet i början på kedjan så kan det vara så att det fortplantar sig och blir andra problem och komplikationer längre fram i det här kretsloppet. Detta är en fråga som ska följa med oss under eftermiddagen. Men först kallar jag upp Bo Rudin som är en av initiativtagarna till Elkretsen för att berätta något om de första 10 årens framsteg. För historia Elkretsen, varsågod. Ja, jag ska inte berätta någonting egentligen om vad som har hänt enligt den här vackra väggbilden här. Utan jag ska prata om tiden före. För att då var jag med och då vet jag vad som hände. Jag vill också säga ifrån att det var inte bara jag. Det var ett väldigt stort gäng av entusiaster med åsikter och envishet. Och en stor förmåga att själva driva igenom vad de ansåg vara rätt. Men vi fick ihop någonting på slutet. Och det gläder mig också att många av de där envisa entusiasterna, eldsjälarna, är med här idag. Så vi kommer säkert ha roligt efteråt också. Det hela började faktiskt hösten 93 under den borgerliga regeringen. Då fanns det en kretsloppsdelegation. Det vart fel här. Lennart Daléus var ordförande i kretsloppsdelegationen, inte i miljöminister. Så han tänkte att, och kretsloppsdelegationen tänkte att man kan nog fixa saker och ting i samarbete med näringslivet. Så de samlade ihop ett bunt näringslivsmänniskor och sen sa Daléus, fixa ett bra frivilligt återvinningssystem för allt elektronikavfall. Ni som är så kloka borde kunna fixa det där på 6-9 månader. Det var ju uppmuntrande på sitt sätt, men det var inte riktigt realistiskt. Det vi körde fast först på var naturligtvis att utan lagstiftning blir det för många som inte vill vara frivilliga att betala för ett sånt här system. I alla fall, det var uppenbart att det här var någonting som var på gång. Det var ju en del av den politiska världen nu när gröna frågor och miljöpartister och annat sånt där hade börjat komma in i den politiska verkligheten. Och det här var en tid när de ledande politikerna försökte integrera alla de här nya idéerna med sin vanliga verksamhet. Så att det här var uppenbart någonting som skulle hända. När man ska starta någonting så är det ju lämpligt, tycker man, att ta reda på finns det några förebilder och erfarenheter. Det här är i stort sett de förebilder och erfarenheter som vi hade 1993. Det fanns inte någonstans i världen
ett storskaligt, allomfattande eller ens halvomfattande system som var i drift. Utan det här var någonting vi fick börja med mer eller mindre från scratch. Det fanns enstaka insatser på en del håll. Schweizarnas IT-sektor var igång, men det var i stort sett allt. Och sen var det ju de där förargliga norrmännen som började ungefär samtidigt som vi började och som tänkte ungefär som vi, men inte riktigt som vi. Men det här var ju fortfarande teori. Att ha några praktiska erfarenheter att bygga på, det fanns inte helt enkelt. Myndigheterna framför allt, de grep ju tillbaks på gamla idéer. Och då var det för det mesta några ursprungliga entusiastiska eldsjälar som hade drivit de här frågorna inom hos myndigheterna, tagit fram en del principer och de skulle man nu försöka använda igen. En grundläggande princip var att återvinna. Men många av de här tydde det som att återvinna till samma bransch. Alltså, ni ska återvinna glaset i bildrörerna för att göra nya bildrör av. Inte någonting annat. Och det var en seriös diskussion då. Den kan ju, idag när vi vet vad det är för sorts bildrör vi har, kanske man inte riktigt skulle se det på samma sätt. Sen fanns det en försiktighetsprincip, och finns fortfarande, som är rimlig. Som säger att man ska ta, i det här fallet i praktiken, att man ska ta bort allting som är farligt ur avfallet innan man återanvänder det på annat sätt. Problemet var bara att många av de reglerande myndigheterna sa inte allt som är farligt, utan allt som är bevisligen inte är ofarligt. Och det är en rätt så stor skillnad. Jag har varit med om seriösa diskussioner vad man ska göra med displayerna på mobiltelefoner. Alltså den flytande kristallerna där i, om man kan ta hand om dem eller om man måste ta hand om dem. Förorenaren betalar, det är också en sån här grundprincip som i och för sig är riktig. Men det finns ju en praktisk, insåg man mycket snart, begränsning där. Förorenaren, det är inte konsumenten som står där med sin trasiga apparat. Om han ska betala någonting, det går ju inte. Så den saken klarade vi av rätt så snabbt. Och sen hade vi den här diskussionen om närhet. Att inte transportera i onödan. Och i Finland gick man så långt som att seriöst föreställde sig att varje kommun skulle ha sin egen fullständiga återvinningsanläggning. För att korta ner transporterna på en produkt som var tillverkad i Malaysia. Vilket ju inte verkar riktigt, helt och hållet riktigt. Alltihopa där samlades ihop i ett par visioner som man dök, jag tyckte man träffade på överallt hela tiden. Den ena var den rent handgripliga. Varenda produkt ska plockas ner i minsta detalj. Och sen ska varje detalj återvinnas för sig. Naturligtvis innan man har tagit bort, först ska man ta bort allt det farliga. Och det gick så långt så att i, den kom, i förordningen står det faktiskt att, jag minns inte riktigt om det var med i sista varvet, att tillverkarna ska utarbeta detaljerade instruktioner per produkt. Alltså tv-modell si och så, där finns det de här två farliga sakerna och de sitter där och där. Det skulle finnas sådant för tiotusentals, hundratusentals produkter. Och sen fanns det ett fult ord. Det var förbränning. Att vi i Sverige är väldigt duktiga på förbränning. Nej, det hade inte med saken att göra. Att plast tillverkas av olja som i vanliga fall förbränns. Så att man möjligtvis kunde få förbränna det i tredje generation. Nej. Det där var alltså saker att kämpa emot. För att hade man släppt fram alltihopa det här, då hade vi inte haft någon industriell verksamhet på det sättet som vi har fått. Det andra var en grundtanke att återvinningskostnaden, den kommer att styra produktion, tillverkning av produkter. Att man sen har lite problem med det där, att det är svårt att kalkylera idag vad det kostar att återvinna om 20 år. Så vet jag hörde häromdagen att Elkretsen sitter och gissar på 100 miljoner när vad det kommer att kosta nästa år.
beroende på materialpriserna. Hur man sen ska kunna göra det på 20 års sikt, det är väl lite svårt att förstå. Att Sverige är en väldigt liten del av världen och inte kommer att styra på konstruktionen av någonting, det var inte heller någonting. Och det här ledde bland annat till en massa diskussioner om fonder och försäkringar. Men åtminstone för tillfället så blev det ju så småningom styrt åt sidan. Jag förstår att ni har en hel del mera diskussioner om det idag. Sen var det en fråga om hur man skulle organisera näringslivet. Hur man skulle göra det här. Vi kunde snabbt se att det fanns några stycken kluster som kunde vara utgångspunkten för det här. Det var leverantörsföreningarna för brunvaror, alltså radio och tv, vitvaror, hushållsapparater, mobiltelefoner och en del annat som fanns på samma administrativa enhet på branschkansliet. Det var en helt annan värld som hanterade IT-produkter. Och då ska vi komma ihåg att IT-produkterna vid det tillfället historiskt sett i huvudsak var yrkesmässig användning. Det var rätt så liten del som var konsument. Och tänket i den kretsen kom väldigt mycket från proffssidan. Sen fanns det belysning, som alltså är lampor och armaturer. Där man även där hade ungefär samma sak. Att lampor var en sak som användes av konsumenter. Lysrör var något helt annat som användes av proffs. Och det ställde väldigt olika krav på hur man skulle göra. Och sen fanns det återförsäljarna som enligt alla konstens regler skulle vara djupt involverade i det här. Som väl i stort sett sönderföll i fackåterförsäljare som verkligen sålde sådana här produkter. Men även dagligvarubranschen som av och till sålde någon enstaka brödrost eller någonting sånt där. Men som formellt var djupt inblandade. Så frågan var, skulle alltihopa det här kunna sys ihop i en enhet? Och var det bra det? Eller skulle var och en göra varje grupp för sig göra så gott en egen speciallösning, en skräddarsydd lösning? Det visade sig att det blev en samverkande lösning när alla var med. Våra vänner norrmännen till exempel, de sönderföll eller började i tre olika organisationer som efter ett tag blev två och väl nu är nästan en. Så att det är inte helt fel vad vi har gjort kanske. Och sen när man sätter igång någonting sånt här så tanken var ju att det skulle finansieras av avgifter på nyförsäljning. Det måste man ju göra, det är ena tänkbara insatsen. Men kan man, får man börja ta betalt innan man återvinner? Och i annat fall, hur ska man kunna finansiera det hela? Och där måste vi väl framföra ett tack till branschkansliet som gav oss en inblankokredit på 6 miljoner kronor för att få igång det hela. Dessutom fick vi tillåtelse att börja ta ut avgifter en tid före. Men det där var en sak som höll oss vakna på nätterna rätt så länge. Sen hade vi återvinningsindustrin som ju fanns redan, som var flitig, som gjorde många andra saker än tänkte på de här sakerna. Men en sak hade de väldigt klart för sig. Och det var att en sammanhållen lösning är lika med en enda kund. Är lika med svårt för oss att få ut vad vi vill ha utav den här verksamheten. Så det var en väldig massa diskussioner på politisk nivå och på praktisk nivå om det verkligen var bra för samhället eller för åtminstone för återvinningsindustrin att det fanns bara en stor kund. Jag kommer tillbaka till hur vi hanterade det här senare. Men det var i alla fall ytterligare en diskussion. Sen hade vi en erfarenhet. Förpackningsåtervinningen var ju igång redan då. Och problemen som fanns där var uppenbara. Det var en, utifrån åtminstone var det en väldigt oklar ansvarsfördelning. Vem skulle man klaga på när bingen där på gatan var full eller när bingen inte fanns för att den var en kilometer bort? Man trodde ju att det var kommunen, men det var det inte alls. Och den som det var ansvaret för hade ju väldigt liten makt att göra någonting åt hur många platser för bingar som skulle finnas, till exempel.
Så det där ledde till att vi kom fram till en tanke om att vi måste ha någon form av självreglerande system. Alltså att den som har ansvar för att någonting är visst, han måste även ha den praktiska makten att påverka det han har ansvaret för. Och framförallt att han ska själv kunna kontrollera både intäkter och kostnader. Om det är någon som kan bestämma utan att ha något ansvar och utan att själv behöva bekymra sig om finansieringen, då kan det gå rätt så snett. Lagstiftaren satt och funderade på det här, alltså Miljödepartementet tillsatte utredare, och om jag minns rätt så var det fjärde förslaget som så småningom förverkligades. Att det inte var det tredje, det ska vi vara mycket, mycket tacksamma för. Alla utom återförsäljarna, för det var de som hade fått Svarte Petter i det fallet. Sen började EU röra på sig i det här fallet. Det gjordes en massa utredningar på EU-nivå. Och så småningom kom det ju ett direktiv. Men det var långt ifrån färdigt. Och Sverige ville gå först, ville vara bäst, ville vara i mål långt innan de andra. Så det blev en förordning i Sverige långt innan EU var klara. Att när den skrevs så var det hela tiden den här löpande konflikten mellan principer och pragmatiska lösningar. Det var väl vad vi som försökte påverka den här lagstiftningen framförallt ägnade oss åt. Att säga att ja, men det här är nog i princip rätt, men vi måste kunna göra det i praktiken också. Och det måste jag faktiskt säga att i många hänseenden så var även myndigheterna och de som var inblandade där pragmatiska. Inte helt och hållet, men på många ställen hade de stor förståelse för det här pragmatiska. Nu har jag gått för långt, men jag ska strax vara klar. Lagstiftaren kom fram till att det här systemet, det skulle finnas ett huvudsystem där leverantörerna var ansvariga för att samla in och återvinna produkter. Men de var bara ansvariga för att återvinna en gammal produkt för varje ny de sålde. Det innebar att någon annan måste ta hand om resten. Alltså föräldralösa gamla produkter som bara skulle skrotas. Och det blev kommunerna som själv skulle göra alltihopa. Och när ni tittar på det här efter en liten stund så upptäckte ni att det inte är ett riktigt bra system. För att den som har osynligast insamlingssystemet här, han är ju vinnare i så mått att han får minsta upparbetningskostnaderna. Och vem ansvarar för totalresultatet när EU säger att det ska vara 4 kilo per invånare och det inte blir det? Vem är det man klagar hos här? Den enstaka kommunen eller vad då? Så det här var inte riktigt bra. Istället så gjorde vi på det här sättet. Det här är totalt på tvärs med hela förordningen egentligen. Vi gjorde helt enkelt en överenskommelse. Kommunerna samlar in allting. Det var även en, så att säga, det var kommunerna vana vid att samla in, så det var inte så svårt. På egen bekostnad. Och sen tar leverantörerna hand om alltihopa och återvinner det på egen bekostnad. Det här innebär att var och en har ansvar för en viss del och var och en finansierar sin egen del, och det här är grunden för det konstruktiva samarbete som vi lyckades få ihop. Och det var verkligen ett mycket bra samarbete. Att vi sen hade lyckan att få en vd, Jörgen, som kom ifrån kommunsidan, det gjorde det hela ännu mer smidigt och löpande. Sen gjorde vi på slutet ett par organisatoriska val. Vi skilde på logistik och återvinning. Återvinnarna ville gärna ta båda i ett svep. Vi försökte hålla liv i så många återvinnare som möjligt för att behålla konkurrensen. Det här är alltså svar på vad jag sa från början om monopolsituationen. Och efter ett tag så vågade vi även ta en del av risken eller vinsten av råvarupriserna. Och det har ju varit en riktigt bra sak. Det var vad jag hade att säga. Elkretsen blev bäst i världen, om vi glömmer våra norska kollegor. De var ungefär lika bra, lika snabbt. Men det här blev ett alldeles för bra system, så min tv-bransch som jag kom ifrån tyckte det blev för dyrt.
Och sen kom EU med principer och då stack jag. Tack för mig.